Hörrni, det bara rasar in frågor så vi kör väl på direkt igen va? Ja. Vi har på Skype med oss Rebecka Högstedt, 16 år från Jönköping. Hej Rebecka! Mm. Hej Rebecka! Hey. Hur mår du? Hur går det? Asbra! Det är asbra, vad bra! Ja. Vad vill du få det här gyllene tio om? Ja, först vill jag bara berätta. Det är det bästa jag vet att detta är en dröm som går i uppfyllelse att få prata med er. Och jag hoppas att jag någon gång i livet får chansen att träffa dig på Gästnä, för du betyder allt för mig. Vad vill du fråga, Rebecka? Jag vill fråga, vad är skillnaden på att turnera nu om man jämför med i början av karriär? Skillnad på att turnera nu? Ja. Vi slipper sätta upp grejerna själva, ja. Stenbåge. Ja, skillnaden, nej, jag kan berätta. Den stora skillnaden är att Per inte sätter upp någonting nu heller. Gjorde du inte det då heller? Nej, jag måste göra lite intervju, grabbar. Jag ska bara göra klart med intervjun. Nej, men jag tycker att det stora skillnaden är att det är mycket mer avspänt nu. Alltså. Ja. Förr var det på blodigt allvar. Nej, men överhuvudtaget. Det var liksom så viktigt allting och låtordning. Alltså. Det är mycket mer easygoing. Mm. Tycker jag. Ja, det är sant. Rebecka, hoppas du är nöjd med svaret och se till att kolla på grabbarna i sommar nu då. Hej då! Hej då! Sköt om dig!